Det heliga evangeliet enligt Johannes. På kvällen den första dagen i veckan satt lärjungarna bakom reglade dörrar av rädsla för judarna. Då kom Jesus och stod mitt ibland dem och sade till dem: "Frid åt er alla." Sedan visade han dem sina händer och sin sida. Lärjungarna blev glada när de såg Herren. Jesus sade till dem igen: "Frid åt er alla. Som Fadern har sänt mig, sänder jag er." Sedan andades han på dem och sade: "Ta emot helig ande. Om ni förlåter någon hans synder så är de förlåtna. Och om ni binder någon i hans synder så är han bunden." En av de 12, Thomas, som kallades tvillingen, hade inte varit med när Jesus kom. De andra lärjungarna sade nu till honom: "Vi har sett Herren." Men han sade: "Om jag inte får se spikhålen i hans händer och sticka fingret i spikhålen och sticka handen i hans sida, tror jag det inte." En vecka senare var lärjungarna samlade igen och Thomas var med. Då kom Jesus, trots att dörrarna var reglade, och stod mitt ibland dem och sade: "Frid åt er alla." Därefter sade han till Thomas: "Räck hit ditt finger, här är mina händer. Räck ut din hand och stick den i min sida. Tvivla inte utan tro." Då svarade Thomas: "Min Herre och min Gud." Jesus sade till honom: "Du tror därför att du har sett mig. Saliga det som inte har sett men ändå tror. Också många tecken som inte har tagits med i denna bok gjorde Jesus i sina lärjungars åsyn. Men dessa har upptecknats för att ni skall tro att Jesus är Messias, Guds son, och för att ni genom att tro skall ha liv i hans namn." Shalom. Lärjungarna har låst in sig av rädsla när Jesus kommer mitt ibland dem med dessa ord: "Frid åt er alla." Ett av Guds återkommande ord under hela skriftens lopp är: "Var inte rädda." Det behöver människan höra om och om igen. I dagens stycke behöver lärjungarna höra Jesu hälsning 3 gånger: "Shalom, shalom, shalom." De fylls av glädje när de får se Jesus, hörde vi. Rädslan viker, glädjen tar över. Den tycks följa som en självklarhet. Jesus är här, mitt ibland dem, som förut. Tidigare i sitt avskedstal hade Jesus lovat dem denna glädje: "Jag ska se er igen, era hjärtan ska glädjas och ingen ska ta er glädje ifrån er", hade han sagt. Visserligen känns det inte alltid så. Glädjen är oftast blandad med smärta. Men Jesus har sått denna glädje, denna frid i våra hjärtan. Och det är nu upp till oss att låta den växa och bära frukt. Det är på kvällen, första dagen i veckan, som Jesus visar sig.
Det är dag ett. Och det är också den enda. Den som innehåller alla andra dagar. Det är den nya dagen, påskens dag. Våra söndagar. Thomas var inte med. Man förstår hans frustration. Han är liksom låst i sig själv, i sitt tvivel. Hans vänners vittnesbörd har inte lyckats övertyga honom heller. Glädjen har inte kunnat vinna mark i hans hjärta. Han också behöver höra och ta emot Jesu ord. Shalom. För att Jesus är Gud och Guds ord är verksamt. Friden uppfyller Thomas hjärta. Min Herre och min Gud är hans svar. Saliga, eller rättare översatt, lyckliga. De som inte har sett, men ändå tror. Är Jesu sista ord innan han lämnar sina lärjungar. Vi hörde Jesus säga till Thomas: tvivla inte, utan tro. I den grekiska versionen står det egentligen att Jesus säger: bli troende, till Thomas. Det vill säga, gå från att se med dina kötsliga ögon till att se med dina andliga ögon. Med din inre blick, genom tron. Och detta är lyckans väg, från syn till tro. Genom att tro ska ni ha liv och frid och glädje, är Jesu ord till oss idag. Att bli troende tyder på en process, en förvandling, en omvändelse. Efter uppståndelse är den kristnas liv ett troendes liv. Och denna förvandling är en frukt av påskens hemlighet. Den sker tack vare andens gåva och hänvisar till den nya skapelsen som Jesus instiftat. Och Jesus andas på lärjungarna, står det. Han blåser på dem, liksom Gud blåste in livet genom människans näsborrar när han hade format henne, så att hon blev en levande varelse. Det läser vi i Första Moseboken. Guds löfte genom profeterna uppfylls. Jag läser i Hesekiels bok: jag ska ge er ett nytt hjärta och fylla er med en ny ande. Med min egen ande ska jag fylla er. Och i Joels bok: jag ska utgjuta min ande över allt kött. Anden är den uppståndne Kristus första gåva till den troende församlingen. Man kan säga att träda in i trons regime är andens frukt per excellens. Man kan också säga att den första synden, det är att inte tro på Guds kärlek. Att ta emot Guds kärlek kräver av människan personlig vilja, öppning, engagemang, en inre disponibilitet. Det kräver också en rening av synderna, av blicken, en rening av hjärtat. Därför ger Jesus sina lärjungar makten att förlåta synden, så att människan kan växa i tro, tillit, överlåtelse till Herrens barmhärtighet och till Herrens tjänst. För att när anden ges åt människan är det alltid med syfte för en särskilt uppdrag. Och så är det nu med lärjungarna. När de har blivit stärkta av anden ger Jesus dem ett uppdrag ut i världen. Så säger han: som fadern har sänt mig sänder jag er. Stanna inte bakom era reglade dörrar, utan gå ut och vittna om sanningen. Denna sanning som anden leder hela mänskligheten till, stegvis och tålmodigt, barmhärtigt.
Ja, Guds frälsningsplan kan fullbordas till fullo bara när den blir känd och emottagen. Tala om för världen att Gud är en fader full av kärlek, av förlåtelse, av barmhärtighet. Säg till folk att tron ger liv och frid och glädje åt hjärtat. Förkunna att Guds stora plan med skapelsen är uppfylld genom uppståndelsen. Berätta att sonen har fullbordat frälsningsverket och återförenat människan med sin skapare för alla tider. Ja, lärjungarna och också vi efter dem har fått uppdraget att liksom Paulus vara Kristi sändebud och mana folk på Kristi vägnar. Låt försona er med Gud. Detta är också påven Franciscus återkommande uppmaning till kyrkan och även den heliga Faustines vittnesbörd. Hon som vi kommer ihåg idag särskilt då vi firar barmhärtighetens söndag. Också hon fick uppdraget att tala om Kristi oändliga barmhärtighet för alla människor som väljer att öppna sitt hjärta för kärleken. Jesus, jag förtröstar på dig. Det var hennes eget svar och det är den väg hon visar att gå på. Frid åt er alla. Shalom. Jesus, jag förtröstar på dig.